Det är sent i augusti och turen har kommit till Roslagsbanan. Det är nämligen så att Roslagens veterantågförening varje sommar kör något som kallas för sommartåg. Några turer med deras veterantåg. Och idag ska vi bege oss till Ormstad och vi ska göra det i stil, nämligen med de här skönheterna. Idag reser vi med 4 vagnar. Vi har 2 motorvagnar, motorvagn 33 och 35, med från 1918 respektive 1934 och byggdes av ASEA. Den vagnen vi sitter nu i, det är passagerarvagn 880 som byggdes 1914, också av ASEA. Och så har vi också med oss en resgodsvagn som byggdes av Kalmar Verkstad 1944. En av njutningarna på en sån här tågresa är naturligtvis att kunna förtära någonting. Lite kaffe och en massari kanske. Vi tar 2 kaffe och 2 massariner. Då är vi framme i Ormstad. Komma av den här vagnen. De här vagnarna, de ägs av Spårvägsmuseet, men de förvaltas av Roslagsbanans veterantågsförening. Den här föreningen, den startades 1992 när Roslagsbanan bytte till dagens moderna vagnar från 90-talet, någon gång 91-92. Så tog de hand om och de förvaltar de här vagnarna och ser till att de är i sån här skinande skick som vi nu ser provet på. Säkerhetszon och grejer, men det kommer något. Jag träffade Adam Norton här som är veterantågsfantast. Så jag tänkte passa på att fråga dig, vad är det som är så speciellt och så underbart med just veterantåg? Att man får en inblick i historien av infrastruktur och Sverige i sin helhet. Att järnvägen var väldigt viktig för uppbyggnaden av Sverige och Stockholm. Norrort hade inte sett ut som den gör om det inte Roslagsbanan hade dragits igenom. Så det är ett intresse för historia och återblick i svunna tider? I svunna tider för 100 år sedan. Och sen är det ganska kul att åka också. Ja, det är jättekul att åka. Tack så mycket. Tack. Titta här på detaljerna på motorvagn 33. Det är från 1914 som sagt då. Glänser fortfarande där föreningen har putsat upp den. Och titta här även på interiören. De här dörrarna som dessutom är delade i 2, nästan som en gammal antik engelsk möbel. Och så inredningen naturligtvis också skinande zebrarandiga träbänkar. Det finns ju plats. På dagens veterantur så hittade jag faktiskt något så udda som en kollega i samma bransch, nämligen Anton. Hej! Hej! Du har en liknande kanal som min. Berätta, vad heter den? Hacks. Mm. Vi ska skicka en länk nedanför här så att ni kan följa Anton också. Vad fick dig att ta beslutet att åka med veterantur då? Ja, det var för att jag ska spela in lite då till en video som jag kommer släppa på min kanal bland annat, och för att jag tycker att det är roligt att åka med kollektivtrafiken och för att jag är intresserad utav det. Roligt, tackar!
är det för manövreringsspakar vi ser då? Den jag håller på med nu, det är själva köromkopplaren där jag kopplar in olika körlägen för att då få maskinen att accelerera. Två elektriska lägen, seriekoppling respektive parallellkoppling på slutet för att få den starkare. Bromsar hela tåget. Och vill jag bara bromsa den här vagnen så använder jag den lilla här nere. Tuta. Vindrutetorkare. Belysningsankopplare för fram och bak. Hastighetsmätare och lite andra. Ampermätare, hur mycket ström jag tar och så vidare. Och den här väljer jag om jag ska åka framåt eller bakåt. Okej. Fram och back. Jaha, då var 2 timmar till ända. 2 timmar av glädje, och säg den glädje som varar allt för länge. Men väl värt sina pengar att söka sig ut till Roslagsbanans veteranturer på sommaren. Om ni har chansen, gör det, för det här var riktigt roligt.